priset kanske skulle ha valt det andra. Och då kommer en utvisning när August Gunnarsson går omkull. Jag vill Djurgårdsspelarna har också till en förstärkning av händelsen, en så kallad filmning då. Vi får se vad domarna dömer för i det här läget. Men att Djurgårdsspelaren ska ut, det tycker jag är... Ja, det tyngsta de har båda lagen. Alén och Tollefsen ska de köra. Det vill de. Alén är ju en tuffing, men Tollefsen är väl ändå nummer en större när det gäller sådana här sammanhang. Nu är Bagune bryta, för nu är det mera brottning än någonting annat. Och killar som har varit med i SHL, ingen kastar handskarna heller. Då är det ju automatiskt matchstraff, alltså matchpenalty och automatisk avstängning. Då får vi se vad det blir av det här, om det är... Stannar med 2 minuter eller vad som händer. Men så här var första läget, utvisningen. Ja, han... benet är kvar, men jag kan nog hålla med om att det är en förstärkning av händelsen där också. Och här ser vi David Rundqvist. 18 matcher i Djurgården, 0 plus 0. 6 matcher i Färjestad, 0 plus 0. Han ville bryta det där för säsongen. Som sagt, spelat i båda klubbarna. Jag fick inte till det. Och Tollefsen, Alén får åka och duscha. Jag tycker själv att, ja men vadå? Och det här är ju en vinst för Djurgården, ska man väl säga, va? Ja, det tycker jag absolut. Alén får ut Tollefsen. Tollefsen är ju lite av en försvars... general naturligtvis, när Nygren också är borta, så att ja, får se vad det innebär. Samtidigt har jag Len faktiskt plats i 5-4-spelet. Ja. Men nu är det Färjestad väl som ska praktisera det, för det lär väl bli...